Ja, tack så mycket. Som förväntat, en tät och tuff match. Blir ett inspel i boxen som fäller avgörande. Han är bra på att skapa ytan åt sig själv. Det är idéer. Vi kände till det, men tyvärr så lyckas vi inte ta bort den här situationen. För övrigt så följer vi matchplanen på ett bra sätt. Vi vill pressa ut syrianska ut mot sidor och undvika att få för mycket bollar på oss centralt. Det tycker jag att vi lyckas ganska bra med. Större bollinnehav för syrianska, det är ganska väntat. Ett van med vårt bollförande lag, men vi spelar taktiskt disciplinerat. Och vi är bara en härd ifrån och åker härifrån med en poäng här på stopptid. Så att det kändes näsligt. Jag tycker ändå att prestationen är ganska bra ifrån våran sida. Framförallt så är det en förbättring från förra matchen mot Ljungskile, där prestationen inte var det han skulle. Ja, det blir ju spännande in till slutsekunderna. Vi gör en väldigt, väldigt bra första halvlek tycker jag. Med ganska högt bolltempo. Vi kommer till många inläggslägen. Vi kommer runt med Josef Sall ett antal gånger på vår vänstersida. Vi kommer med bra diagonallöpningar av våra ytterforwards in bakom backlinjen som närger utslag. En av de bästa halvlekarna på ett tag faktiskt. Och sen tycker jag att det startar okej andra halvlek tills vi får vårt mål. Då antingen vi blir något passiva och rädda om de tre poängen som vi har med oss för tillfället. Eller om Brage tar ett kliv framåt och vågar och vill mer. En riktigt, riktigt krigmatch blir det till slut. Och så kommer det säkert att se ut ända in på målsnöret. Så att alla lag som krigar för att hänga kvar eller vill gå upp, det kommer bli tätt alltså. Vi är jätteglada över den poängen. Brage är ett väldigt bra lag. Vi visste om att de var bra, men jag hade hoppats att de inte skulle vara riktigt lika bra som de var idag. Tack. Har inte frågor. Lennart, den här säger du där. Du såg inte riktigt situationen, men det var trean där, var det mitt backen? Ja, Niklas Forslund där, han, det uppstår ju, det är ju en... Mille tappar bollen. Ja, det uppstår ju en situation, jag tror att efter våran hörnare. Ja. Så att han skjuter där och sen ser ju inte han vad som händer, och han och pratar med en efteråt där. Han går ju på avslut och sen tar det på... Tar på den här avslut. Ja. Och sen var det ju frisparken, men som jag uppfattar situationen så var frisparken efterskottet. Ja. Så att det är små marginaler i detta, är det, så är det. Ja. Vad tänkte du i det läget, Stefan, just det var otroligt pass på fiskarna? Nej, jag trodde faktiskt det var mål, för det var så jäkla bra läge. Ja. Och då blir man än mer förbannad på att vi inte riktigt är fokuserade, eller vad man nu ska kalla det för, i de bra chanser som vi får genom Josef Sale, Peter Ije, var det massa som var, jag kommer inte ihåg vem som mer var igen där. Men jag tänkte, de fladdrar förbi i skallen när jag såg det läget alltså. Mm. Vi måste döda matchen genom 2-0 och få lite lugn och ro. En bra första halvlek säger du, Stefan, men ni skapade nästan ingenting i första halvlek. Ja, jag vet inte om jag har ett par tre riktigt bra lägen tycker jag, men så är halvlägen? Ja, okej, inga 100% läge, men att spelet, farten, intensiteten var riktigt bra tycker vi. Alltså vi höll våra matchplan väldigt, väldigt bra. Men saknar kanske sista de här 100% lägena. Försvarsspelet gått bra idag? Ja, det har varit bra länge. Mm. Men i första så var det lite svårt med medvinden alltså. Mm. Det var svårt att bedöma hur långt den skulle komma, så att där uppstår lite problem. Lennart, förstår du ditt eget att tänka på, men syrianska, tror du att de tar lite assans? Ja, det kan de mycket väl göra. Syrianska är ett mycket bra fotbollslag, så att de har en väldigt bra chans att kunna göra det. Nu är det ju ganska tajt där uppe, men ja, absolut. Bra fotbollslag, helt klart. Vad är det som gör dem bra? Ja, framförallt så är det ju ett, man har en ganska klar spelidé, och sen har man ganska många individuellt bra spelare, och det finns matchvinnartyper också här. Plus att laget innehåller ju ganska mycket rutin. Det är ju många spelare som har varit med förut här, och framförallt högre upp här i seriesystemet.
Så att jag som svar på den frågan, definitivt, absolut. Det blir en fight ända in till sista hundradelen eller sekunden är säkert. Lennart, hur gick det med Selin? Ja, det är en fotskada. Robin har haft problem med en period med den fotskadan här. Så att nu slog han upp den rejält här och det var ju inte bra. Så att jag vet inte riktigt. Vi får ju undersöka detta här så får vi se här efteråt här. Vad illa det är. Men fotskada är det i alla fall. Stefan, du såg inte vem det skottet tog på här. Nej, det var ganska trångt. Ja. Så att det tyvärr... Tack. Tack. Ja. Tack så mycket. Tack. Detsamma.